kan ju inte bara dra. Fast det är inga stålar. Jag kan fixa stål. Om du fixar stålar så följer jag med dig vart du vill i hela världen. Exakt hur går den här verksamheten till? Skiten kommer direkt från påskalabbet. Amfetamin. Det är roffhuvudet från macken. Alltså det kommer lastbilar hela veckan. Chaufförer som drar vidare genom hela landet. 200-300 000 minst. Farsan är jävligt försiktig alltså. Han brukar säga inget jävla vitskräp ute på stan. Skit direkt. Men ni kör på ändå. Fan menar du? Du ska fan i måla rena på din bro! Tror du att jag skojar? Det kan funka alltså. Och då funkar fan, det är en skitbra plan.